Hallå gänget! Idag så ska vi köra en liten snabb lektion med Linus här. När vi spelade på Harbour Town förra veckan, eller vad det kan ha varit, så hade han lite problem med sitt grepp. Och jag sitter och kika lite på just det här greppet och kanske inte det felet som jag först tänkte att det var. Så häng med så ska vi gå igenom Linus grepp en gång för alla. Okej, så nu ska vi kika lite på vad Linus har faktiskt haft för sig. Så att om du ställer upp dig till bollen precis som vanligt, kommer jag ta en liten bild här på greppet. Så kommer vi se, ni kommer få se i den här skärmen också. Kommer ni se att det är lite som en ficka i hans händer. Det är något som vi kommer vilja få bort idag. Så att om Linus, om du ställer emot kameran här, så greppar du klubban. Så greppar du som vanligt. Då kan ni se här att här kommer vi se väldigt mycket grepp. Det betyder, om du släpper på högerhanden en gång, så kommer det betyda att den här tummen är väldigt, väldigt lång. Vilket kan leda till bra golvslag. Men i Linus fall så kommer det leda till lite krokigare golvslag. Det man vill se är en lite kortare tumme, där den kommer upp, kommer lite tajtare mot den. Då kan vi göra vår vänsterhand något, något starkare. Hur känns det där, Linus? Jättekonstigt. Ja. Men det som det gör så mycket bättre därifrån också, det är att din högerhand kommer ha lättare att komma in på ett vettigt sätt. Känns det lite bättre när du lägger dit högerhanden? Ja, lite. Sen sa du att du har nästan aldrig känt att du är aktiv med högerhanden eller att du greppar med högerhanden överhuvudtaget. Nej. Och det kan vara lite så för att din vänsterhand var så dominant förut. Du styrde mycket med de här fingrarna och styrde mycket med den tummen också. Ja. Så det vill du få bort lite så vi får in din högerhand i svingen. Det ni ska veta om är att Linus är vänsterhänt och spelar åt höger. Så det har lite med saken att göra. Ja. Där ser greppet mycket, mycket, mycket bättre ut. Prova att skicka iväg någon boll där. Vi ser. Inte så pjåkigt första slag. Nu har vi värmt upp och så innan så att Linus har fått slå lite innan. Jag till och med spelade in en liten långdrag video. Så att om du ställer upp lite bollen igen så ska jag ta en liten bild där. Jajamän. Tar vi en bild här därifrån. Jajamän. Se om det ser lite bättre ut. Jajamän. Ser sjukt mycket bättre ut om du kikar här på skärmen. Ja. Då zoomar vi in där. Ser ganska normalt ut. Tittar vi där. Ja. Så ser det faktiskt lite knäppt ut när man tittar på det från sidan. Prova att skicka iväg några till. Oh, bombis. Ja, en liten push. Klack. En klack. En klack. Var den var så gick den lite höger. Grinträff i alla fall. Sen en sak som Linus oftast har lite problem med. Att han har en tendens att träffa lite mot hälen på klubban. Så det jag vill att han ska göra nu är att i sin uppställning så är han van att sätta sig lite på hälarna. Så du ställer upp dig så som du gärna vill göra. Då har han tendens att hamna med sin höftkula här någonstans, vilket är i linje med hans häl. Jag skulle vilja se det komma fram så att det är rakt över knölen på foten. Jag brukar säga knöl över knöl, då är vi på ett bra ställe. Då kommer vi ha hittat ett bra avstånd ifrån bollen också. Där. Bra golvslag. Ja. Jo. Helt okej. Lite, lite tunn kanske. Men det är grinträff. Man ser någon till där bara. Så att det som är, under vintern så har vi jobbat ganska hårt på Linus teknik. Nu när säsongen börjar närma sig lite grann, då är det bara jätteviktigt att vi får lite koll på de här grunderna så att han har någonting väldigt simpelt att träna på framöver. Liten, liten, liten poldrå. Lång rackare, men ett riktigt fint golvslag. Nej, rent tekniskt så ser Linus sving kanske bättre ut än vad den har gjort någonsin. Ja, jo. Så det är riktigt, riktigt fina värden. Bra fart i klubban. Vi är inte så laid off som vi har varit. En sak som vi har pratat lite om här också är att se till att den här underarmen hamnar lite mer i det läget så att den inte hamnar där. Nu överdriver han självklart. Men hamnar den där så kommer det bidra till en lite stökig baksving.
Den är magiskt bra. Hög och fin dro. Inte så pjåkigt. Så att kom ihåg det. Jobba på den tummen där. Så att den ligger där, så att högerhanden har någonstans att komma in. Sen även i uppställningen, se till att tyngden hamnar någonstans här framme. Ta gärna en klubba och bara sätt den vid sömmen på byxan. Låt den falla och den fäller rakt in i fotknölen. Då vet du att tyngden sitter rätt i fötterna. Nu tar jag en sista då. Det ser ett riktigt bra slag. Helst i hål, men det är inga krav. Bra slag med lite push. Lite push. Okej. Okay. Inte så pjåkigt ändå. Men som jag sa lite innan. Jätteviktigt att på vintern. Då lägger vi massor tid på att lägga om svingen. För dig så lade vi om mycket av din rotation. Oh. Försöka få lite bättre rotation i höfterna. Få lite mindre svaj i svingen. Blivit jättebra. Nu vi kommer mot säsong. Då är det jätteviktigt att vi håller koll på. De här små detaljerna, lite grepp, lite uppställning, gammalt heligt gubbs som man brukar prata om. Ja, gubbs. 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 Och det är det som vi vill jobba på mycket under säsongen. Är det något som krisar lite nu under säsongen vill vi alltid komma tillbaks till gubbs. Under vintern kan vi göra lite mer experimentella saker. För om det är så att det går lite sämre i någon vecka eller två, kanske till och med en månad. Det gör inte så mycket för vi har massor med tid. Ja. Men nu är det snart tävlingssäsong. När har du första tävlingen? Bra fråga. Jag tror det på ett ungefär. Slutet av april, början av maj. Exakt. Så nu har vi ungefär en månad kvar kanske tills säsongen börjar. Så det är jättebra att bara få in de här grunderna. Och när vi kommer ut på grönt gräsen så är det jätteviktigt att vi har de här stabila baserna att slå ifrån. För har vi inte det så spelar det faktiskt ingen roll hur fint vi svingar. Bollen kommer troligtvis gå lite vart fasiken den vill. Ja. I alla fall. Så att jobba på grepp, uppställning. Annars ser svingen sjukt bra ut. Tackar. Okay. Tack för att ni hänger med. Och häng med på nästa video. Hej då. Hej då.